tänkte bara informera om, nu har jag ju sett några tävlingar genom tiderna, men den här linjen är vansinnigt bra. Vi kör kvartsvall höger. Kvartsvall höger. Kvartsvall höger. Kvartsvall till front. Dubbelbiceps. Tack så mycket. Vi fortsätter med latspel. Tack så mycket. Side chest. Tack, vi vänder oss om dubbelbiceps då. Tack så mycket. Latsbredd, parallella fötter. Tack så mycket. Valfri sida, side triceps. Och jag avslutar med magben. Tack så mycket. Carina, vi tittar på med en omgång till så splittar de just nu. Ta fram mitt i käppen! Tack så mycket. Side chest. Tack så mycket. Vi vänder oss om och dubbelbiceps då. Tack så mycket. Latspread. Tack så mycket. Side triceps. Tack så mycket. Och avslutningsvis magben. Yes. Okay, post up. Jack's out the door, going in my face, diamonds up and down my chain. Calling these chase, let me take them. You know, the boss up and I shut the face. It's my big tone. Yeah, I'll do your shit. So I'm big fat ass guy. All the boys full of color. Up from dollar bills, now I'm a pop of rubber band. Like, hey, I'm on the ground like, hey, it's a little hard, okay.
Så att jag ser lite mer killar. Då kan ni gå backstage här på min sida. Jag är redo för den fria försäljning. Vi kan ju ge honom 30 sekunder. Absolut inte. Han behöver torka av sig lite grann när man ser. När man tävlar ska man minns några saker. En bra kompis, det kan vara mamma, pojkvän, flickvän, någonting. Det behöver inte heta coach, man behöver inte ha en cool jacka där det står coach på ryggen. Team, det behöver inte stå någonting. En handduk, en vattenflaska och två öron. Allting annat, det behöver ingenting annat. Det är bara tips. Det kostar heller ingenting, det är bra för sig. Det är väldigt få sådana här nere kan jag säga, för det är många där inne med, där ute med jackor. Och väldigt få här bak med handdukar. Det var också bara en notis. Då kör vi! Första fria förseningen i Minnesota 80. Startar med 211. Siyar Jahani! Thank you.
Nästa man med startnummer 216. Christoph Kashmirsak. Nästa man upp med startnummer 217. Abdul Monem Yusbasi. Sista man upp, men inte minst 220. Aine Hayo! Yes.